Hej på er och välkomna till en ny Bullet Journal video. Idag är det dags att göra mars månad. Och det är så sjukt nu att tänka på att jag har hållit på med Bullet Journaling i lite mer än ett år nu. Så det är skitkul. Och alltså det är så med allt att ibland har man mer inspiration, ibland har man mindre inspiration. Och för den här månaden så kände jag att jag ville göra någonting som var någorlunda enkelt. För att jag var lite oinspirerad. För att ja, som ni vet, det är mycket som händer i mitt liv just nu. Och jag hade inte ork. Men jag tycker ändå att det här blev väldigt bra trots att jag gjorde det lite mer minimalistiskt. Men först och främst vill jag börja säga ett stort tack för all fin respons sen min senaste video. Det känns helt fantastiskt liksom att jag blev förstådd och att folk känner igen sig. Ja, alltså det är bara en så himla härlig atmosfär på min kanal. Vilket gör att man känner att man kan öppna upp sig. Och att folk känner att de kan öppna upp sig till mig. Så att jag har verkligen läst alla meddelanden jag har fått. Jag har tyvärr inte haft möjlighet att svara på alla. För att jag har alltså fått så mycket meddelanden. Men ni ska veta att jag har läst alla era meddelanden. Och det värmer verkligen i hjärtat. Och folk som vill hjälpa mig och ge tips och så här. Det är jätte gulligt. Och ja, det vill jag bara börja den här videon med. Så nu är det då dags för mars månad. Och till er som kanske inte vet, jag fyller år i mars. Jag fyller år den 23 mars. Så det ser jag fram emot. Jag fyller ju nämligen 20 år. Tjärna, lilla jag. Lilla jag. Men det ser jag fram emot. Vi får se vad jag hittar på. Det är ett tag kvar. Men för det här temat så vill jag göra någonting som var blommigt. För att jag ser fram emot att det ska komma blommor. Och jag blir glad av blommor. Jag fick ett blombud igår. Vilket jag blev så glad över. Så att jag bara, blommor i det. Och många brukar göra typ så här gröna teman i mars. Och det gjorde jag nog förra året. Jag gjorde nog med kaktusar för mig. Men jag vill det med blommor. Jag scrollade då runt på Instagram för att hitta inspiration. Och då hittade jag en tjej som gjorde det här temat. Och jag blev helt kär i det. Och jag bara, nej men jag måste återskapa det här i min bullet journal. Så det gjorde jag. Hon hade dock inte sidan med mood tracker och one line a day som jag har. Så då gjorde jag den själv då helt enkelt. Men ja, jag tycker vi tar och sätter igång och kikar på hur det här blev. Så för framsidan så har jag då sketchat ut massa blommor. Både på översidan av pappret och undersidan. Så det kommer upp massa blommor. Jag vet inte riktigt vad det är för blommor. Jag kan inte blommor. Men det är rosor och det är blommor. Och de fyller jag i med en lite tjockare svart penna. Medan de här små bladen som jag har doodlat är ifyllda med en väldigt tunn penna. Så att man får den här skillnaden liksom. Lite kontrast liksom. Och som ni ser har jag råkat skriva januari. Vilket jag inte tänkte på. Det var för att den här tjejen som gjorde det här temat gjorde januari. Och jag tänkte inte mer på det liksom när jag skissade ut detta. Så att jag började sen sätta över en lapp och skriva mars helt enkelt. Men det är skitsamma, det får vara. Och så fyllde jag i med mina vanliga Tombow-pennor. Jag får alltid jättemycket frågor om dem. Och de är helt magiska. Finns massa olika färger att köpa. Och de blöder ju inte igenom sidan. Jag blev väldigt glad över den här färgkombinationen med de olika nyanserna av rosa och lite orange. Peach. Ja, jättefint tycker jag. På vänster sida så är det då ett quote och det är "If you get tired, learn to rest, not to quit." Vilket är så bra. Och där fortsatte jag rita ut blommor och satte några tejpbitar. Och jag tycker bara att det blev en härlig framsida. Jag är skitnöjd över det här. Thank you.
slag så har vi då monthly overviewn. Och här har jag då ritat ut hela månaden på båda uppslag, eller på hela uppslaget säger man väl. Jag brukar variera lite vad jag känner för. Liksom. Men här har jag då gjort boxar som är 6x6 prickar och sen så är det en prick emellan varje så att det blir lite ett mellanrum. Och då kör jag med de olika färgerna som är genomgående i det här temat. Grön, orange, rosa, ljusrosa, peach. Varierar där liksom och det tyckte jag blev en väldigt härlig känsla. Och så skrev jag mars nere på högra sidan och fortsatte att rita ut blommor och satte tejpbitar och ja, jag tyckte att det här blev väldigt fint. Väldigt simpelt och enkelt, men det ser ändå välgjort ut. Och jag gillar verkligen det här med att inte använda en linjal nu för tiden, för det får den här lite handgjorda känslan och inte så typ sterilt för perfekt. Jag gillar det. Uppslag så har vi då mood tracker och one line a day. För då mood tracken så har jag ritat ut en cirkel med i mitten. Ritade jag ut lite blommor och så att temat hänger med här också. Och sen så har jag då helt enkelt ritat ut alla dagarna. Och den här är ju rätt knepig att göra tycker jag. Men jag är så här, jag behöver inte ha det perfekt. Det behöver inte vara helt symmetriskt eller vad det heter. Jag gillar den här lite ritade, handgjorda känslan liksom, som jag sa precis. Så därför bryr jag mig inte att de är lite ojämna. Jag tycker bara det är fint. Charmigt liksom. När jag började med bullet journaling så brukade jag köra de mörka och typ starka färgerna som de ledsna. Men sen så ändrade jag och har kört på att de starka färgerna är de glada. För då, det är liksom de som syns mest när man kollar på sidan. Och då vill man inte ens ledsna dagar ska vara de som syns mest, om ni förstår. Och sen så för one line a day har jag då bara ritat ut en rektangel, skrivit ut alla nummer. Och här då varje dag så skriver jag en mening om dagen. Det kan vara någonting jag är tacksam över, något som var roligt att göra. Eller bara beskriva lite dagen. Och så har jag då på båda sidorna ritat ut blommor och så. Så att temat hänger med och de här små doodlebladen liksom. För weekly spreaden så har jag ritat ut massa rektanglar. Och de här rektanglarna är 17 gånger 8 prickar ungefär. Den som är längst ner på vänster sidan är 7 prickar på bredden tror jag. Om jag har räknat rätt. Siffror är inget för min starka sida. Jag har också då fått in de här färgerna genom att först dra som en linje på varje rektangel och sen skriver jag dagen och datumet på där. Och så har jag då ritat ut massa blommor. På högra sidan där nere så är det ett quote där det står growth is growth no matter how small.
Och sen så tog jag också en grå penna sen i slutet och gjorde som en drop shadow på varje rektangel. Så att det ger en liten kontrast liksom, så att det händer någonting. Återigen har ju inte jag använt någon linjal då på de här. Mars månad. Alltså hur fint ser inte det här ut? Jag älskar detta. Och jag gillar att jag vågade använda en lite så här tjockare svart penna, för att det ger liksom en kontrast liksom så här. Och sen så de här färgerna till. Jag är skitnöjd över det här. Och det är hon på Instagram som jag hittade som gjorde detta. Så att thanks to her, I love it. Och jag ser fram emot en ny månad. Det känns väl som en varje månad är en ny start. Nu köttar vi den här månaden och hoppas på att den blir bra. Och jag ser fram emot fint väder. Jag valde att inte ha med, för jag hade ju börjat med att ha en sån här self-care tracker. Men eftersom att jag varit lite oinspirerad och det är mycket som händer i mitt huvud, så kände jag att jag skippar den sidan. För att jag vill ändå ha energin till att göra mars månad, för att jag satt typ så här och funderade på, ska jag göra det? Jag hade typ ingen ork. Men jag vet ju att jag tycker ju verkligen om bullet journaling, så därför vill jag verkligen pusha mig själv att göra det, trots att jag var lite oinspirerad. Så att jag är jättestolt över mig själv att jag gjorde detta, och jag är jättenöjd över hur det blev. Ja, så att jag försöker liksom att pusha mig till att göra saker, för jag vet att jag kommer ju tycka om det i slutändan, eller om du förstår. Vara glad över att jag gjorde det, för att jag hade velat göra det, men ibland har jag inte energin, om du förstår. Men ja hörni, gilla den här videon om ni tycker om mina bullet journal videos. Glöm inte att prenumerera, och tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!